När man har skaffat sin exekutionstitel som borgenär, gjort en ansökan, Kronofogdemyndigheten har beslutat sig för att gå vidare med ärendet, då kommer Kronofogdemyndigheten att meddela gäldenären detta. Och då kommer de också säga att nu är sista chansen att betala den här skulden, annars går vi vidare med en utredning om du har någon egendom som går att utmäta. Det är ju alltid lite jobbigt, för då kan de ju komma hem och göra hembesök eller gå till företaget om det är en juridisk person att göra företagsbesök, kanske det heter då, jag vet inte, och se vad som finns för egendom. Och de börjar kolla på ens ekonomi och vad man har för lön, om man kan utmäta den och så vidare. Så att det här ger dem en sista chans, kan vara ganska schysst, för att de kanske kommer fram till då att gäldenären kanske kommer fram till att oh shit, nu är det allvar, nu får jag faktiskt ta och betala. Gör de det då avslutar man ärendet, då blir det aldrig något, då går man inte vidare med utredningen här. Och det här framgår av 4.12, första stycket. Att då Kronofogdemyndigheten ska informera om att det finns ett beslut om att gå vidare i utmätningsprocessen. Som sagt var, en sista chans att betala skulden till borgenären. Och ovanstående krävs inte, det vill säga det finns ett undantag från det här. Om det finns risk för att gäldenären, om gäldenären får reda på det här beslutet, om det finns risk då att gäldenären gör sig av med egendom som annars skulle gå att utmäta, eller på andra sätt försvårar utmätningsprocessen, då kan man strunta i att meddela gäldenären om det här beslutet. Och där framgår 4.12 andra stycket. Här hade vi 4.12 första stycket. Jag vet inte alls hur vanligt detta är, men det kan ju säkert hända att man misstänker att gäldenären gör sig av med egendom. Och då får de inte den här sista chansen att betala. Det var bara den lilla där om att KFM meddelar gäldenären. Då går vi snart vidare med KFM utreder.